Fjärrvärmen kommer att ha en jätteviktig roll i det framtida omställda energisystem. Likaväl som nu förmågan att ta hand om restenergier som annars går till spillo. Fjärrvärmen frigör ju också så att säga elnätet, så vi kan använda elen till att i framtiden ladda våra bilar och använda rätt energi till rätt saker. Vi har ett samarbetsavtal med SSAB om att vi ska undersöka möjligheterna att ta vara på restenergier från det nya stålverket. Återvinna värme från ljusbågsugnar, från stålverk och valsverk. Redan nu är det ju väldigt resurseffektivt i och med att vi återvinner restgaser. Men i det framtida omställda industrisystemet så blir det grönt hela vägen. När även industrins basprodukter är helt gröna. Jag är helt övertygad om att alla kunder kommer att ha samma bekväma, goda värme till ett väldigt bra pris. Även i ett omställt energisystem.